Hej och välkommen! Under den här korta filmsnutten tänkte jag berätta lite grann om Aurora, eller Windows Server, codename Aurora. Aurora är en del av Small Business Server-konceptet. Och den här produkten förväntas släppas på den svenska marknaden i februari 2011. Vad den kommer att heta sen, det återstår att se, men just nu så kallar vi den för Aurora. Aurora är en serverlösning för företag som har mellan 0 och 25 anställda. Det vill säga det är något större än en foundation servermiljö, men å andra sidan så har den också en del funktioner i sig som är väldigt, väldigt bra att ha. Exempelvis så har den backup utav alla klientdatorer så att vi på ett centralt ställe kan göra backup utav alla arbetsstationer. Den har också remote web workplace precis som sin storebror Small Business Server har. Det den däremot saknar är Exchange och SharePoint. Och det är saker som man i så fall kan antingen installera om man vill göra det naturligtvis, men annars så väljer man att köra just de bitarna via Microsoft Online Services eller någon annan leverantör för den delen. Det första man gör är att man får upp den här dialogrutan som är helt enkelt våran dashboard. Och det första man gör det är att man efter installationen. Och varför vi inte tar med installationen det är för att den tar ungefär 2 timmar att göra, men det är så fruktansvärt lite frågor och det är egentligen det enda man besvarar är vad servern ska heta. Och sen får man trycka på next och sen så väntar man i någonstans runt 2 timmar medan den gör hela installationen själv. Och av den anledningen så skippar vi det just nu. Get updates betyder att den kör Windows Update. Vill jag konfigurera en backup, ja då kör jag setup server backup så att servern gör en backup till en extern disk. I sådana fall. Det finns också någonting som heter Remote Web Access och för att sätta upp det så klickar man på Setup Remote Web Access. Och det här kommer sen att, vad den gör nu är att den försöker leta efter min router. Och den kan konfigurera routern. Jag kan också sätta upp vilket externt domännamn jag har genom att klicka på Setup-knappen här borta. Och då så får jag en wizard som hjälper mig att sätta upp mitt externa domännamn. Och det är egentligen bara att följa den guiden för att göra det. Website settings, det är helt enkelt inställningarna för själva webbsajten. Det vill säga jag kanske vill ha en annan image bakom och jag kanske vill ändra mina länkar och jag kanske vill att mina server connection options ska vara annorlunda om de ska öppna dashboard eller om de ska öppna remote desktop. Funktionen för remote web access är helt enkelt att man har möjligheten att externt ansluta. Som ni ser nu så säger den att the router is not working och det är därför att den kontrollerar att alltihopa funkar. Nu sitter jag i en isolerad demomiljö och kommer inte åt internet och det är därför den säger att den inte fungerar. Plockar jag där upp more details så ser jag att den har faktiskt en default gateway som går till 192.168.16.1 och 192.16.2 i min server och det här är också MAC-adress. Går vi till fliken generell så har vi möjligheten att ställa in sådana saker som hur vi vill att uppdateringar ska fungera och även datum och tid och vilken region jag har. Det här är frågor man får också under installationen. Så valde man fel under installationen så kan man naturligtvis ändra i efterhand. Hur lägger man upp användare? Ja, man klickar på användare och sen så letar man på Add a user account och klickar helt enkelt på Add user account. Och där så kan vi skriva in till exempel Karl Pedal och så får vi ta ett lösenord till honom och då tar jag password. Och det där lösenordet får jag inte använda. Det är helt enkelt inte tillräckligt komplext. De måste dels matcha i bägge rutorna och så måste de vara minst 7 tecken lång men det måste också vara komplett. Så vi byter ut det där mot ett något mer komplext lösenord. Så där. Nu är det klart. Och där finns det också lite olika nivåer på access. Det vill säga, ska han vara en standardanvändare eller ska han vara en administratör? Och Karl Pedal, han ska faktiskt vara en standardanvändare så jag väljer helt enkelt standard user och trycker på next. Jag får också upp en lista över alla delade mappar och då kan jag bestämma vad han ska ha för behörighet till den. Och till just den här company-mappen vi har så vill jag att han ska ha full access.
Och jag kan också bestämma vilka saker han ska få ha på sitt skrivbord. Ska han kunna komma åt de delade mapparna och se dem? Ska han kunna se datorer? Ska han kunna se homepage och sådana saker? Eller jag kanske inte alls vill att han ska ha tillgång till remote web-accessen. Och därför trycker jag på create account. Och det där är ju inte jättesvårt i mina ögon då, som är en gammal ärrad tekniker, att skapa en användare, snarare på nivån tråkigt. För att sen ansluta Karls dator så går vi helt enkelt till hans dator och så skriver vi in i en webbläsare http://server/connect, varpå vi får upp en webbdialogruta som frågar: vill du lägga till den här datorn i den Aurora-miljön du har? Och mer komplext än så är det inte. Vi kanske vill hantera hårddiskar. Jag kanske har lagt till en hårddisk och jag vill dela ut mappar. Jag går till server folders and hard drives och här ser jag exakt den mängden data jag har och hur mycket klientbackuper vi har, hur mycket foldrar vi har och sådana saker. Jag har mina serverfoldrar och jag kanske vill skapa en ny sån här folder. Jag trycker på add folder och så skapar vi helt enkelt gunkfiler. Och som ni ser så finns det en liten kryssruta som heter Duplicate the files in this folder. Har jag 2 hårddiskar i så kommer jag kunna välja den kryssrutan och det betyder att den kommer att replikera datat mellan de här 2 hårddiskarna. Så förutom att den faktiskt har en inbyggd backup som är väldigt, väldigt smidig, så kan den också automatiskt replikera datat mellan 2 stycken mappar eller 2 stycken hårddiskar och på så sätt garantera att vi får tillgång till datat även om en hårddisk går sönder. Jag trycker på Next. Och här kan jag bestämma sen vad de olika användarna ska ha för behörighet. Och jag väljer att Nisse Hult, han ska ha read and write. Och jag väljer att Karl Pedal bara ska ha read add folder. Inte heller så där otroligt komplext i mina ögon. Men det är klart, har man aldrig gjort det här förut så är det naturligtvis ganska nytt om inte annat. Och det kanske känns lite annorlunda att det står formatting the folder, men hela poängen är att Aurora har sitt eget lilla diskhanteringssystem och hanterar diskar och diskytor och kataloger på ett ganska mycket annorlunda sätt. Mest för att det ska bli enklare att hantera faktiskt. En del kanske känner igen de här funktionerna och det är inte helt otänkbart att en del kanske gör det. Och det beror på att mycket av det här kommer ifrån Home Folder. Aurora är alltså en kombination av den gamla Home-servern och den nyare Small Business-servern. Så den ligger någonstans där mitt emellan faktiskt. Jag bara låta den där formatera disken klart. Så kan vi gå vidare sen. Så, nu har vi skapat gunkfiler och om jag vill så har jag möjligheten att konfigurera en backup för den här mappen. Det tänker jag inte göra just nu utan jag stänger den. Då ser vi här att vi har delat ut gunkfiler. Om jag öppnar min lilla server, går tillbaka till datorn, så ser vi att jag har nu en mapp som heter gunkfiler här. Som också innehåller mappen gunkfiler naturligtvis. Om jag vill ha just backup, då kan jag ju köpa till en hårddisk eller jag kanske redan köpt det från början. Jag går in till hard drives och där kommer jag få upp alla mina hårddiskar och den använder jag idag. Men det där är en hårddisk som jag har köpt. Och jag har möjligheten att lägga till den till min storage pool eller så kan jag lägga till den här disken till min server backup. I det här fallet så väljer jag att lägga till den till min storage pool. Jag trycker på add och jag trycker på next och jag förstår att allting på den hårddisken kommer att bli formaterat och sen så blåser jag den och sen så är det klart. Och när jag har gjort det, ja, då har jag också möjligheten att just få datat replikerat mellan olika mappar så att jag kan få den här mappen replikerad till bägge hårddiskarna. Går jag till Computers and Backup så ser jag att alla mina datorer finns här och jag har möjligheten att konstatera att den där datorn, till exempel den används av Nisse Hult, den är online just nu. Och här kan vi se att backupen inte har gått igenom sista gången. Hade den gjort det, ja då hade jag kunnat gjort restore utav hela datorn. Restore files and folders. Eller så har jag möjligheten att ta bort datorn eller så kan jag starta backupen om jag vill göra det också. Det finns också möjligheten att ladda hem så kallade add-ins. Just nu så finns det uppenbarligen inte speciellt många, men det finns ganska många som håller på och skriver på add-ins. Vi kan tänka oss både community-folk som skriver lite grann och vi kan också tänka oss en och annan företag, ett annat företag som kommer att skriva den.
Så i grund och botten så har vi användarhantering, vi har datorer och backuper och vi har också vår diskhantering som vi hanterar under server folders and hard drives. Om vi tar och tittar på hur det ser ut från en arbetsstation så växlar vi över från en arbetsstation. Och på en arbetsstation som man har joinat in där jag helt enkelt har skrivit då http://server/connect. Ja, då får jag nog joina in den och det som händer här är att jag får en launchpad bland annat. Är jag administratör kan jag styra backupen. Är jag en vanlig användare så kan jag naturligtvis styra min backup av min dator. Jag har remote web accessen, jag har delade mappar och är jag en domänadministratör då har jag också möjligheten att använda dashboard här. Om vi tar och klickar på remote web access så får vi upp just remote web accessen, hur den hade sett ut ifall jag hade varit någon annanstans i världen. Och med remote web access så har jag helt enkelt möjligheten att komma åt datorer som står på jobbet eller filer. Jag loggar in med Nisse Hult, password 01. Som är hans fantastiska lösenord. Och där ser ni till exempel att gunkfiler som jag la upp, den är nu tillgänglig härifrån. Användarkataloger, company-mappen ligger här också. Och om jag hade haft datorer på jobbet som jag inte hade suttit vid hade jag fått upp dem också. Det innebär att jag kommer åt mapparna även via en webbläsare. Så sitter jag hemma i min sköna soffa, ja då kan jag gå in här och skapa mappar, kopiera upp filer till exempel. Om jag väljer upload så kan jag ladda upp någonting. Eller så kan jag gå in i users-mappen, kolla upp min Nisse Hult-mapp och se att där har jag en gunkmapp som jag då teoretiskt sett kan öppna. Om jag vill så kan jag då ladda upp dokument till den här också. Det finns också en Easy File Upload Tool vilket gör att det är i princip drag and drop. Så med Remote Web Access så har jag tillgång till hela det lokala systemet ifrån en webbläsare. Det var fel maskin, vi plockar upp servern igen. Går vi tillbaka till hemsidan, när man har gjort alla de här bitarna så har man options för sharing där man kan bestämma till exempel att hur man ska dela ut den här. Och jag vill naturligtvis i det här fallet dela med användarkonton. Man kan bestämma vilket konto som ska vara här, det vill säga jag kan lägga till ett konto här också. Och jag har också någonting som heter password policy där jag kan definiera vilken sorts lösenord man måste ha. I det här fallet så har vi på det så säkert man kan sätta upp den på, det vill säga minst 7 tecken och det måste inkludera både siffror, bokstäver och symboler för att det ska funka. När allt det där är klart, ja, då går man ner hit och sätter upp e-postnotifiering över fel. Och det sista man gör det är att man just börjar fundera på hur gör vi nu med mail och SharePoint och de andra sakerna. Och där har vi just Microsoft Online Services. Och vill du veta mer om den här produkten och Aurora så ska du gå in på microsoft.se/smb. Ha en bra dag. Hej då!